Kan det stämma? Ja, senaste nytt. Det brittiska rapfenomenet Roddy J har precis landat på Arlanda. Det riktas i ett flertal mediala kanaler att rapparen valt att komma till vår huvudstad för att spela in sin kommande platta. Samma studio där ABBA spelade in en majoritet. Actually, I'm a bit of a rapper myself. Well, I pour my soul into this, you know, my passion. Could I rap a little something for you now?